kom ihåg nu att en av oss måste godkänna talangen så att den kommer med i showen. Uppfattat, men jag borde varna er båda. Jag är rätt svår att impa på. Okej då, nu sätter vi igång. Vilka är ni? Jag heter Melina. Jag heter Molly. Jag heter Trey. Sacre bleu. Jag är inte säker på att det är rätt sorts talang vi letar efter. Åh, milda mask, jag såg ni det där. Det var fantastiskt, fantastiskt, guldstjärna. Ja, det var en röst. Ni är med i showen. Nästa sökande. Då så, vad ska du framföra för oss idag? Det får ni snart se. Z är lika med kvadratroten av i minus Pythagoras sats. Det här är jättehögt alltså! Mitt skägg! Allt jag har att säga är att jag satt som helklistrad under hela tiden. Fantastiskt, otroligt! Som sagt, Z är lika med kvadratroten av i minus Pythagorum sats, vilket följer den kvadratiska formen av Elia. Elak, men... Musiken, dansandet och såg ni brakandet i slutet? Enastående talang! Vet du ens hur man mimar? Guldstjärna, högsta poäng! Och just då, mina damer och herrar, har jag beräknat fram formen för T. Jag kommer nu att snurra flera tallrikar samtidigt som jag applicerar maskfria cupcakes. Tillåt mig befästa era blickar på det snurrande hjulet där vår frivilliga... Det här gick jag inte med på. Jag kommer kasta alla cupcakes från tallrikarna rakt på vår frivillige. Du kanske inte hörde, men jag gick faktiskt inte med på det här. Så att han får sina varma och mumsiga maskfria cupcakes utan att stänka en skvätt eller skada den frivillige. Jag kom bara för att beställa ett glas vatten. Stort tack! För att du valde Café Moly. Ni serverar varje dag. Inte illa. Välkomna mina damer och herrmullvadar. Träffa masken Slingris och hans goda vän herr Slingristan. Säg hej nu herr Slingristan. Hejsan, vad är Slingristan för slags namn egentligen? Vilket ulöjligt namn. Ursäkta mig. Vilken mask vill ha ett sånt med sitt namn? Visst har jag rätt, min lilla slämmiga vän. Du är ju för rolig. Det räcker. Jag behöver inte sitta här och bli förolämpad.